Keita har stått samtliga matcher. Det där var inte bra, Keita. Och Gevert hittar vidare med bollen och där kommer skottet över. Ja, det var en tavla från Keita där. Ni ser att han ber om ursäkt. Bollen är spelbar. Åslund spelar den vidare till Burke. Ska han skjuta därifrån? Det gör han, Burke. Keita är... Gambos. Nu ser det farligt ut. Här kan det bli någonting. Och det är Burke som skjuter över igen. Men Keita är väl på den med handsken. Amat Karjo. Åh, snyggt han gör det. Vilken fin nedtagning av skottet också. Wow! Ah, väldigt, väldigt fin. Boll av Eilid. Stolt. Kaboye, nu kan det hända någonting där. Och den är jättebra till nästa. 1-0! Östersund! Ah, hela det här anfallet. Kolla på den passningen från Eilid. Som startar upp allting och så Stolt. Och så Kaboye. Och så rullar han den perfekt där, Kaboye. Vilken passning! Här var Ali. Som får frispark. Ali ny från Sandviken. Där han ju gjorde 22 mål i fjol. Är det Rask som åker på det där så är det ju... Så är det ju rött kort. Då åker han på sitt andra gula här. Så blir det. Magnus Powell ser orolig ut. Vi kan nog förvänta oss ett massivt tryck här. Och då kommer målet per omgående. Och visst är det Filip Troné. De här supportrarna är väldigt glada just nu. De är inte många, men oj så glada de är. Ja, vi tittar på det igen. Ask. Och så där dyker han upp. Och det hörs på läktaren. Och inlägget. Ja, det dyker bort till rätt adress i alla fall. Och här kommer läget! Där kommer läget för ÖFK. Men Amat Karjo bränner det läget. Minst 4 minuter kvar av matchen. Och titta, han vrider in den! Det är inte klokt. Zabi Yumva är det som gör 2-1 för Västerås här. När stopptiden precis har börjat. Ja, han är en jätte i luftrummet. Han också, precis som Jabir Ali. Den burundiske landslagsspelaren. Som vi har hyllat här under säsongen. Men han har inte gjort något mål tidigare. Det här är hans första. Men oj, så viktigt! Ja, ni ser ju själva på publikplats där hur nedslagna de är. Men vilken timing. Och så fint han kommer upp i luftrummet. Och det är ju en kalldusch för hemmalaget som hade 1-0 länge och väl. Men Västerås har vänt på det.